Om vi först tittar på unga med svensk bakgrund så ser vi här att andelen som svarar att homosexualitet aldrig är okej. Okay. Det är väldigt få av svenska flickor, bara 3%. Medan svenska pojkar då är mycket mer benägna att svara att homosexualitet aldrig är okej. Okay. Om vi då jämför här med unga med utländsk bakgrund så ser vi också väldigt stora könsskillnader. Men betydligt högre nivåer då. Så det är mycket vanligare att unga med utländsk bakgrund svarar att homosexualitet aldrig är okej. Okay. Men vi ska notera här att de här som jag har visat nu, där de unga är 14 år. Och då är skillnaderna som störst. Andelen som svarar aldrig okej minskar ganska mycket över tonåren. Gapen däremot minskar inte särskilt mycket. Så att vi har inte så mycket integration när vi betraktar det då som skillnaden mellan unga med svensk och utländsk bakgrund. Och de här attityderna hänger starkt ihop med religiositet och vi visar det i boken. Och religiositet snarare än religion hänger ihop med. Så hur religiös man är snarare än vilken religion man har.